Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Ja, julsember, yes. Nu blir det en julpromenad ute i friska skogen. Ja, friska luften, yes. Så är det. Det är lite halt, men det är nog inte så farligt. Nej, jag har väskan på mig och ja, jag väntar med mig och mössa och sånt, så jag är väl förberedd. Ja, och titta, det är snö. Ja, så är det fortfarande, ja. Sista dagen idag för snö, tyvärr. Men jag kollade väderleken och nästa måndag, tisdag där och till helgen på söndag, måndag, tisdag så skulle det komma snö faktiskt och gå ner mot 3 minus, så att ja, vi får hoppas och vi får se. Ja, även om den här smälter bort så kommer det ny snö, så det får vi hålla tummarna för. Yes, och här är snö. Ja. Ja, så är det. Äntligen har mina julvideos dragit igång, alltså det är ju otroligt, ja. Och tillsammans ska vi gå ifrån dag 1 till dag 24, ja. Ända från alla dagar till julafton så ska vi göra såna här julvideos. Yes, det ska bli kul. Det blir spännande. Får vi se vad det blir för julvideos, ja. Fram ända till julafton, oj oj oj. Och den 24 på julafton, då ska vi avsluta med en något speciellt, yes. Men jag tänker inte avslöja någonting nu i förväg. Men det får ni se sen när vi kommer dit, yes. Så är det. Ja, så är det. Oh. Men jag lovar att det kommer bli något fantastiskt den 24 december när vi avslutar de här julvideos. Så är det. Men jag säger ingenting nu, vi får se. Ja, det är lite för tidigt att säga någonting nu tycker jag. Yes, snö. Fantastiskt med snö. Så är det. Det är roligt, ja. Ja. Och i nästa video tänkte jag, eller imorgon, så kommer det en video när jag berättar om julkalendern. Yes, för 2019. Ja, men den kommer imorgon. Vi ska göra en julvideo per dag. Ja, ända fram till julafton, så ja, så är det. Ja, snö. Det är snö överallt. Det är roligt alltså. Ja, så är det. Oj, sten. Det var bara en sten jag sparkade på. Ja, snö. Det är snö överallt. Snö, ja. Då så får jag tacka för att ni har kollat på den här videon och får vi se. Och imorgon kommer en till julvideo. Yes, då får ni ha det så bra, så ses vi. Hej då! Nästa video får ni imorgon. Hej då!